För om du tittar på historien, i varje stad, i varje land, då finns det bråk om träd där makten velat skövla, men människorna bevara. Där frågan ställs, vad är en stad? Lindalén i Södertälje, den som gick upp på gamla flickskolan på berget. 14 lindar fälldes där, TV Eken, asken i Gröndal. Räddade en asp i Olofström och 12 kastanjer upp i Luleå. Ett nästycksträd vid Karlaplan, en 100-årig björk i Kivik. Pildammsparken, Lindalén. För om du tittar på historien, i varje stad,